Блин. Швед ва. Люка швед. Люка швед. Люка швед. Блин. Чего его? Ой, блин. Люка швед, я. Om vi får ut den här också. Får ut den här. Och här. Orange. En del kommer ligga nya färger. Nya färger. Jag satt på ett. Rätt fast. Här är min färger. Här är min fin färger. Men bra färger. Det här är rosa. Ställer mig här med de andra färgerna. Andra färgen ligger också. Där ligger de andra färgerna. Det var lucka nummer 21 här. Det var lucka nummer 21. Imorgon blir det... Imorgon blir lucka nummer 22. Det var kul det här. Att jag köpte den här nagellacks-adventskalender. Det var roligt. Bye bye.